Vilket härligt gäng. Ja. Vilket välkomnande. Ja, det är välkommen. Det är underbart. Det är uppe här på YouTube sen, tänkte vi. Men har ni käkat och sådär? Ja. Det var precis lunch förut. Ja, vad är det? En timme sen? Har ni varit här förut på Gran Canaria? Nej, aldrig. Lotta var ju på, om man ska uttrycka det lite så. Då, men lite det, på, ja, bara ganska mycket. Ja, men det är, alla har ju olika sätt. Och ni vet att vi har varit här en vecka. Men har ni sett någon filmklipp på oss? Liksom, och ni vet ingenting om vad som har hänt? Eller det är inget att berätta någonting? Nej, jag fick info nu. Jag lägger inte så stor vikt i det. Det kommer ges utrymme och tid för alla. Och låt dem göra förarbetet, så kommer vi sen. Ja, men ska vi släppa vägen kanske då, så att ni får komma ner igen? Men ni måste ju komma ner sen, ni får inte... Nej, exakt, vi måste ju packa upp sen. Så. Eller hur? Alltså, jag var så exalterad. Jag bara tänkte ja, tänkte jag. Ja, det tänkte jag. Lite så här övertaggad kändes det ett tag, helt ärligt så. Ja. Men det har varit jättekul. Nej, jättehärliga killar verkar det vara. Och jag visste att jag hade rätt. Så. Ja, så här, Saida. Det är så grym. Det är så roligt. Ja, jättekul.